tredje Moseboken, del 1. Om tredje Moseboken. På hebreiska kallas boken för Vaikra, som betyder "och han kallade", eftersom det är det första ordet i texten hur Herren kallade på Mose. Se vers 1. Tredje Mosebok kallas också Leviticus, som är latin för prästboken. Boken handlar om de instruktioner som Mose fick från Gud under den sista månaden vid berget Sinai för hur folket och prästerna ska leva. Av Moseböckerna är nog denna den svåraste för en nutida läsare att relatera till vid den första anblick. Behövs verkligen olika offer för att behaga Gud? Boken lägger dock en viktig grund för hur människan kan närma sig Gud. Hebreerbrevet är en fin kommentar på tredje Mosebok och visar hur Jesu blod vann en evig återlösning. Se Hebreerbrevet 9:11-12. Hebreiska ordet Vaikra har flera betydelser, förutom att kalla på någon, vilket görs med namn. Används det om att bjuda in, som också brukar göras med namn, eller proklamera, som ofta brukar göras antingen i någons namn eller en namngiven. Med undantag är det detta ord som används alla de gånger i Bibeln då någon ska namnges, just i betydelsen "gav honom namnet" eller "hon han ska heta". Det finns en bibelkod som löper genom alla fem Moseböckerna. Börjar man med första förekomsten av bokstaven Tav i det första kapitlet och sedan räknar 49 bokstäver, kan man läsa ut ordet Tora. I första och andra Mosebok kommer bokstäverna i läsriktning mot tredje Mosebok, och i fjärde och femte Mosebok kommer bokstäverna i motsatt läsriktning. Dock finns inte denna bibelkod i tredje Mosebok. Istället finns ordet YHVH inkodat med vår sjunde bokstav. De fem Moseböckerna formar alltså en kiasm där Toran pekar inåt mot Guds eget namn, till den bok som heter Vaikra. Han ska heta. I den hebreiska bibeln är inte Moseböckerna uppdelade i fem utan utgör en bokrulle. Däremot har man gjort motsvarande indelning med böcker, kapitel och verser i bokrullen för att det ska vara enklare att hitta olika avsnitt. Moseböckerna heter på hebreiska Torah, som betyder undervisning eller instruktion. Detta ord pekar alltså mot centrum, tredje Mosebok, där Guds eget namn finns. Att avståndet är just 49 bokstäver är ingen slump. 49 är 7 gånger 7 och talet 7 betyder fullbordan, göra färdigt. Var sjunde dag är en sabbat. Vart sjunde år är ett sabbatsår. Och när man har firat 7 sabbatsår, alltså 49 år, är det jubelår. Jubelåret handlar om att allt återställs. All egendom återgår till sin rättmätiga ägare. Alla skulder blir avskrivna och alla slavar blir fria. Guds ursprungliga skaparordning blir återupprättad. Detta är bara möjligt genom att en återlösare frivilligt åtar sig uppdraget att betala det fulla priset för återlösningen. Den som väljer att bli en goel, återlösare, kan inte välja att återlösa delvis, bara allt eller inget. Tredje Moseboken beskriver priset och förutsättningarna i detalj. Gud själv är vår återlösare. Struktur. Boken är skriven som en kiasm. Här finns en fin rörelse in mot det allra heligaste och kulmen ligger vid försoningen. A. Heliga ritualer 1-7. B.
ett heligt prästerskap, 8-10. C, ett heligt folk, 11-15. D, försoningsdagen, 16. C, ett heligt folk, 17-20. B, ett heligt prästerskap, 21-22. A, heliga ritualer, 22-25. Avslutning, 26-27. Brännoffret. Herren kallade på Mose och talade till honom från uppenbarelsetältet. Han sade: säg till Israels barn, när någon bland er vill bära fram ett offer åt Herren ska ni ta ett offer av boskapen, antingen av nötboskapen eller småboskapen. Om han vill bära fram ett brännoffer från nötboskapen ska han ta ett felfritt djur av hankön och föra fram det till uppenbarelsetältets ingång för att han ska räknas som välbehaglig inför Herrens ansikte. Han ska lägga sin hand på brännoffersdjurets huvud och det blir då välbehagligt och till försoning för honom. Han ska slakta ungtjuren inför Herrens ansikte och Arons söner, prästerna, ska bära fram blodet och stänka det runt omkring på det altare som stod vid ingången till uppenbarelsetältet. Sedan ska han flå brännoffersdjuret och stycka det. Och prästen Arons söner ska göra upp eld på altaret och lägga ved på elden. Sedan ska Arons söner, prästerna, lägga styckena, huvudet och fettet ovanpå veden som brinner på altaret. Men inälvorna och fötterna ska tvättas i vatten och därefter ska prästen bränna allsammans på altaret. Det är ett brännoffer, ett eldsoffer till en ljuvlig doft för Herren. Offrets syfte. Brännoffret, korban ola, det som går upp i rök, var ett frivilligt offer för att uttrycka hängivenhet eller engagemang och ett totalt underordnade till Herren. Ola-offret skulle förbrännas helt på altaret. Inget fick ätas av prästen eller den som kommit med sitt offer. Om han vill bära fram ett brännoffer av småboskapen, av fåren eller getterna, ska han ta ett felfritt djur av hankön. Han ska slakta det inför Herrens ansikte vid norra sidan av altaret. Och Arons söner, prästerna, ska stänka blodet runt omkring på altaret. Han ska stycka djuret i dess delar tillsammans med huvudet och fettet. Och prästen ska lägga den ovanpå veden som brinner på altaret. Men inälvorna och fötterna ska tvättas i vatten och därefter ska prästen offra allt sammans och bränna det på altaret. Det är ett brännoffer, ett eldsoffer till en ljuvlig doft för Herren. Och om man vill bära fram mot Herren ett brännoffer av fåglar ska han ta sitt offer av turturduvor eller unga duvor. Prästen ska bära fram djuret till altaret och vrida huvudet av det och bränna det på altaret. Blodet ska kramas ut på altarets sida. Men krävan med dess orenhet ska han ta ut och kasta på askhögen vid östra sidan av altaret. Han ska fläka upp fågeln vid vingarna, dock utan att slita loss den. Och prästen ska bränna den på altaret ovanpå veden som ligger på elden. Det är ett brännoffer, ett eldsoffer till en ljuvlig doft för Herren. Matoffret. När någon vill bära fram ett matoffer åt Herren ska hans offer bestå av fint mjöl och han ska hälla olja på det och lägga rökelse ovanpå. Han ska bära fram det till Arons söner, prästerna. Och prästen ska ta en handfull av mjölet och oljan och dessutom all rökelsen och bränna det på altaret som ett påminnelseoffer.
Det är ett eldsoffer till en ljuvlig doft för Herren. Det som är över av matoffret ska tillhöra Aaron och hans söner. Bland Herrens eldsoffer är det högheligt. Offrets syfte. Ett frivilligt offer där markens gröda erbjöds i form av en kaka eller bakat bröd av spannmål. Fint mjöl, olja och salt som även anses att symbolisera renhet. Det offrades ofta tillsammans med brännoffret. Inte ett försoningsoffer utan snarare ett tilläggsoffer till brännoffret. Offret var en gåva till Gud. Syftet med matoffret var att uttrycka tacksägelse i ett erkännande av Guds försörjning och oförtjänta goda vilja mot dem som offrade. Prästerna fick en del av detta offer, men det måste ätas inom tabernaklets förgård. När du vill bära fram ett matoffer av det som bakas i ugn ska det vara fint mjöl. Osyrade kakor blandade med olja och osyrade tunnkakor smorda med olja. Om ditt offer är ett matoffer som tillreds på plåt ska det vara fint mjöl, osyrat och blandat med olja. Du ska bryta sönder det i stycken och hälla olja på det. Det är ett matoffer. Om ditt offer är ett matoffer som tillreds i panna ska det tillredas av fint mjöl med olja. Varje matoffer som är tillrett på något av dessa sätt ska du föra fram till Herren. Det ska bäras fram till prästen och han ska ta det till altaret. Sedan ska prästen ta den del av matoffret som utgör påminnelseoffret och bränna det på altaret. Det är ett eldsoffer till en ljuvlig doft för Herren. Det som blir över av matoffret ska tillhöra Aaron och hans söner. Bland Herrens eldsoffer är det högheligt. Inget matoffer som ni bär fram mot Herren ska vara syrat. Ty varken av surdeg eller honung ska ni bränna något som eldsoffer åt Herren. Som förstlingsoffer ska ni bära fram sådant åt Herren. Men på altaret får inte komma för att vara en ljuvlig doft. Alla dina matoffer ska du beströ med salt. Du ska inte låta saltet i din Guds förbund fattas på ditt matoffer. Till alla dina offer ska du offra salt. Om du vill bära fram ett matoffer åt Herren av den första skörden ska du till ett sådant matoffer bära fram ax av grönskuren säd, rostade över eld och sönderstötta. Du ska hälla olja på offret och lägga rökelse på det. Det är ett matoffer. Prästen ska som påminnelseoffer bränna en del av det sönderstötta axen och oljan tillsammans med all rökelsen. Det är ett eldsoffer åt Herren. Gemenskapsoffret. Om någon vill bära fram ett gemenskapsoffer och han då vill ta sitt offer av nötboskapen ska han föra fram ett felfritt djur inför Herrens ansikte. Antingen av hankön eller honkön. Han ska lägga sin hand på offerdjurets huvud och sedan slakta det vid ingången till uppenbarelsetältet. Och Arons söner, prästerna, ska stänka blodet runt omkring på altaret. Av gemenskapsoffret ska han som eldsoffer åt Herren bära fram det fett som omsluter inälvorna och allt det fett som sitter på den. Det är båda njurarna med det fett som sitter på den vid höftmusklerna och leverfettet som han ska ta loss tillsammans med njurarna. Sedan ska Arons söner bränna det på altaret. Ovanpå brännoffret som ligger på den brinnande veden. Detta är ett eldsoffer till en ljuvlig doft för Herren. Offrets syfte. Ett slamimoffer, vilket inte heller är något försoningsoffer. En annan beteckning är fridsoffer, därför att det ger frid åt prästen
altaret och den offrande. Ett djuroffer, men det skilde sig från brännoffret eftersom inte hela djuret brändes på altaret. Även den som offrade fick äta av köttet. Fridsoffret innebar en gemenskapsmåltid där deltagarna kunde vara i fullständig harmoni och frid med varandra och med Gud. Detta eftersom det föregicks av brännoffret som innebar försoning och förlåtelse. Men om någon vill bära fram ett gemenskapsoffer åt Herren av småboskapen ska han ta ett felfritt djur av hankön eller honkön. Om han vill offra ett får ska han föra fram det inför Herrens ansikte. Och han ska lägga sin hand på offerdjurets huvud och sedan slakta det framför uppenbarelsetältet. Och Arons söner ska stänka blodet runt omkring på altaret. Av gemenskapsoffret ska han som eldsoffer åt Herren offra fettet. Hela fettsvansen avstyckad i ryggraden. Det fett som omsluter inälvorna och allt det fett som sitter på dem. De båda njurarna med det fett som sitter på dem vid höftmusklerna samt leverfettet som man ska ta loss tillsammans med njurarna. Och prästen ska bränna det på altaret. Det är ett matoffer, ett eldsoffer åt Herren. Om någon vill offra en get ska han föra fram den inför Herrens ansikte, lägga sin hand på dess huvud och slakta den framför uppenbarelsetältet. Och Arons söner ska stänka blodet runt omkring på altaret. Som ett eldsoffer åt Herren ska han offra det fett som omsluter inälvorna och allt det fett som sitter på dem. De båda njurarna med det fett som sitter på dem vid höftmusklerna samt leverfettet som man ska ta loss tillsammans med njurarna. Sedan ska prästen bränna det på altaret. Det är ett matoffer, ett eldsoffer till en ljuvlig doft. Allt fettet ska tillhöra Herren. Detta ska vara en evig stadga för er, från släkte till släkte, var ni än bor. Inget fett och inget blod skall ni förtära. Syndoffret. Herren talade till Mose. Han sade: säg till Israels barn, om någon syndar av misstag mot något av Herrens bud och gör något som inte får göras, skall den smorde prästen, om det är han som har syndat och därmed dragit skuld över folket, offra en felfri ungtjur åt Herren till syndoffer för den synd han har begått. Han ska föra fram tjuren inför Herrens ansikte till uppenbarelsetältets ingång, och han ska lägga sin hand på tjurens huvud och sedan slakta tjuren inför Herren. Den smorde prästen ska ta av tjurens blod och bära in det i uppenbarelsetältet. Och han ska doppa sitt finger i blodet och stänka det 7 gånger inför Herrens ansikte framför förlåten till helgedomen. Därefter ska prästen stryka med blodet på hornen på den väldoftande rökelsens altare som står inför Herrens ansikte i uppenbarelsetältet. Men allt det övriga blodet från tjuren ska han hälla ut vid foten av brännoffersaltaret som står vid ingången till uppenbarelsetältet. Och allt fett på syndoffers tjuren ska han avlägsna. Det fett som omsluter inälvorna och allt det fett som sitter på den. De båda njurarna med det fett som sitter på den vid höftmusklerna samt leverfettet som man ska ta loss tillsammans med njurarna. Offrets syfte. Ett syndoffer för den synd som begåtts ouppsåtligt eller av ren vårdslöshet. Det fanns flera slag av syndoffer. Här avses en synd hos prästerna, hela församlingens synd och synd hos de olika ledarna. När prästen syndat skulle det mest värdefulla offerdjuret, en ungtjur, offras. Försoningsoffret
För hela församlingen var detsamma som för prästen. Fettet ska tas ut så som det tas ut ur tjuren för gemenskapsoffer. Och prästen ska bränna det på brännoffersaltaret. Men tjurens hud och allt hans kött, hans huvud, fötter, inälvor och orenhet, allt det övriga av tjuren ska de föra bort utanför lägret till en ren plats där man slår ut askan och bränner upp det i eld som brinner på ved. På den plats där man slår ut askan ska det brännas. Om Israels hela menighet försyndar sig utan att församlingen märker det och det bryter mot något av Herrens bud och gör sådant som inte får göras och därigenom ådrar sig skuld och sedan den synd jag har begått blir känd, då ska församlingen offra en ungtjur till syndoffer. Det ska föra fram den inför uppenbarelsetältet. Och det äldste i menigheten ska lägga sina händer på tjurens huvud inför Herrens ansikte. Och man ska slakta tjuren inför Herren. Den smorde prästen ska bära något av tjurens blod in i uppenbarelsetältet. Och prästen ska doppa sitt finger i blodet och stänka 7 gånger framför förlåten inför Herrens ansikte. Därefter ska han stryka en del av blodet på hornen på det altaret som står inför Herrens ansikte i uppenbarelsetältet. Men allt det övriga blodet ska han hälla ut vid foten av brännoffersaltaret som står vid ingången till uppenbarelsetältet. Allt fett ska han ta ut ur tjuren och bränna det på altaret. Och han ska göra med tjuren som han gjorde med syndoffertjuren. Så ska han göra med den. När prästen bringar försoning för den får det förlåtelse. Sedan ska han föra ut tjuren utanför lägret och bränna den, så som han skulle göra med den förra tjuren. Detta är syndoffret för församlingen. Om en ledare syndar genom att han av misstag bryter mot något av Herrens, sin Guds bud, och gör sådant som inte får göras, och han därigenom ådrar sig skuld, eller om han av någon får veta vilken synd han har begått, skall han som sitt offer föra fram en bock, ett felfritt djur av hankön. Han ska lägga sin hand på bockens huvud och sedan slakta den inför Herrens ansikte på samma plats som han slaktar brännoffret. Det är ett syndoffer. Prästen ska ta något av syndoffrets blod på sitt finger och stryka på brännoffersaltarets horn. Men det övriga blodet ska han hälla ut vid foten av brännoffersaltaret. Allt fettet ska han bränna på altaret, så som man gör med fettet i gemenskapsoffret. Och när prästen bringar försoning för honom till rening från hans synd, får han förlåtelse. Om någon av folket i landet syndar av misstag, genom att göra sådant som inte får göras enligt Herrens bud, och därigenom ådrar sig skuld, eller om han av någon får veta vilken synd han har begått, så skall han som sitt offer för den begångna synden föra fram en felfri get av honkön. Han skall lägga sin hand på syndofferdjurets huvud och sedan slakta det på den plats där brännoffersdjuren slaktas. Prästen ska ta något av blodet på sitt finger och stryka det på brännoffersaltarets horn, men allt det övriga blodet skall han hälla ut vid altarets fot. Allt fettet ska han ta ut, så som fettet tas ut ur djuret till gemenskapsoffret, och prästen ska bränna det på altaret till en ljuvlig doft för Herren. Och när prästen bringar försoning för honom får han förlåtelse. Men om någon vill offra ett lamm till syndoffer, ska han föra fram ett felfritt djur av honkön. Han ska lägga sin hand på syndoffersdjurets huvud och slakta det till syndoffer på samma plats som man slaktar brännoffersdjuren. Prästen ska ta av syndoffrets blod på sitt finger och stryka det på brännoffersaltarets horn. Men allt det övriga blodet ska han hälla ut vid altarets fot. Allt fettet ska han ta ut så som fettet tas ut ur lammet till gemenskapsoffret. Och prästen ska bränna det på altaret ovanpå Herrens eldsoffer.
och när prästen bringar försoning för den synd han har begått får han förlåtelse. Syndoffer för olika förseelser. Om någon hör edsförpliktelsen och kan vittna om något som han själv sett eller på annat sätt fått reda på, men inte berättar det, då syndar han och bär missgärning. Eller om någon utan att märka det rör vid något orent. Det må vara den döda kroppen av ett orent vilddjur, eller den döda kroppen av ett orent boskapsdjur, eller den döda kroppen av något slags orent smådjur, så blir han oren genom det och ådrar sig skuld. Eller om man utan att märka det rör vid en människas orenhet, vad det än är som kan orena, och han sedan får veta det, så ådrar han sig skuld. Eller om någon utan att märka det tanklöst avlägger en ed med sina läppar att göra ont eller gott, vad man än i tanklöshet kan styrka med en ed, och han sedan kommer till insikt om vad han gjort, så har han ådragit sig skuld i något av dessa avseenden. Då skall han, när han ådragit sig skuld i något av dessa fall, bekänna den synd han har begått. Som offer för sin synd skall han föra fram mot Herren ett hondjur av småboskapen, antingen ett tacklam eller en killing, till syndoffer. Och prästen ska bringa försoning för honom för hans synd. Men om man inte har råd med ett sådant djur, ska han som offer för sin synd bära fram åt Herren två turturduvor, eller två unga duvor, en till syndoffer och en till brännoffer. Han ska bära fram dem till prästen, som först ska offra den som är avsedd till syndoffer. Han ska vrida huvudet av den invid halsen, men utan att ta bort den. Och han ska stänka något av syndoffrets blod på altarets sida. Men det övriga blodet ska kramas ut vid foten av altaret. Det är ett syndoffer. Den andra duvan ska han offra som brännoffer på föreskrivet sätt. När prästen bringar försoning för honom för den synd han har begått, får han förlåtelse. Men om han inte har råd med två turturduvor eller två unga duvor, ska han som offer för sin synd bära fram en tiondels efa fint mjöl till syndoffer, men inte hälla någon olja på mjölet eller lägga någon rökelse på det, ty det är ett syndoffer. Han ska bära fram det till prästen, och prästen ska ta en handfull av det till påminnelseoffer och bränna det på altaret ovanpå Herrens eldsoffer. Det är ett syndoffer. Och när prästen bringar försoning för honom för den synd han har begått i något av dessa avseenden, får han förlåtelse. Det övriga ska tillhöra prästen, liksom vid matoffret. Skuldoffret. Herren talade till Mose. Han sade: om någon av misstag begår en trolös handling genom att undanhålla något som är helgat åt Herren, skall han som skuldoffer föra fram åt Herren en felfri bagge av småboskapen efter det värde du bestämmer i silver, ett visst antal siklar efter helgedomssiklarnas vikt. Han ska ersätta det han har undanhållit av det helgade och lägga till en femtedel. Detta skall han ge åt prästen. Och när prästen bringar försoning för honom genom skuldoffersbaggen, får han förlåtelse. Om någon syndar utan att veta det och bryter mot något Herrens bud och gör sådant som inte får göras, ådrar han sig skuld och bär på missgärning. Han ska som skuldoffer föra fram till prästen en felfri bagge av småboskapen efter det värde du bestämmer. Och när prästen bringar försoning för honom för den synd han har begått av misstag och utan att veta det, får han förlåtelse. Det är ett skuldoffer, ty han har ådragit sig skuld inför Herren. Offrets syfte, ett asam syndoffer. Grundtexten antyder att det här handlar om en mycket allvarlig synd.
Offret skulle dessutom följas av att man ersatte den skada som gjorts. Och dessutom skulle en ersättning ges med 20%. Herren talade till Mose. Han sade: om någon syndar och handlar trolöst mot Herren genom att han ljuger för sin nästa angående något som denna har anförtrott honom eller överlämnat till hans vård eller angående något som han med våld har tagit eller om han genom utpressning berövat sin nästa något eller om han, när han har hittat något borttappat, ljuger om det och svär falskt i någon sak, vad det än är som en människa kan göra sig skyldig till, då ska den som har syndat på detta sätt och därmed ådragit sig skuld återlämna det han har tagit med våld eller tillägnat sig genom utpressning eller det som anförtrotts honom eller det borttappade som han har hittat eller vad det än gäller där han svuret falskt. Han ska ersätta det till dess fulla värde och lägga till en femtedel. Han ska ge det åt ägaren samma dag som han bär fram sitt skuldoffer. Till sitt skuldoffer ska han föra fram inför Herren. En felfri bagge av småboskapen ska han föra fram till prästen efter det värde du bestämmer. Och när prästen så bringar försoning för honom inför Herrens ansikte får han förlåtelse för vad han än har gjort som har dragit skuld över honom. Bibeltexter och uppläsare använda med tacksam tillstånd av Svenska Folkbibeln. Röstmodifiering och ljudredigering Lars Borre, studio i Borås. Bilder och musik använda utan tillstånd av respektive upphovsrättsägare. Därför får materialet inte användas i vinstgivande syfte utan enbart spridas som gåva. Om du tycker att denna videopresentation tilltalat dig och kanske givet en djupare insikt i skaparens fantastiska värld, så är du välkommen att swisha en liten gåva som uppskattning på 0735 26 75 56. Det är ett helt och hållet ideellt arbete och du har fri tillgång till ett stort antal videos om olika bibelböcker på YouTube. Sök bara på Lars Borre plus önskad boktitel. Jag önskar dig Guds rika välsignelse i dina studier av hela Guds ord och din vandring på den vägen.